Det här är jobbigt. Sverige hade 25-22, Claes. Nu är 25 lika igen. Jag tycker inte vi behöver oroa oss. Det här jämnt ska det vara. Det här är bara härligt läge. Staffan Olsson skjuter. Målvakten räddar. Sverige har tur. Får frikast. Ja, det är bra. Han tar det men han vet att han får frikast. Går in så kommer domaren att blåsa. Mycket rutinerat. 25 lika, Stefan Lögren, Jobomir Vranjes går på genombrott. Nej, han spelar bakåt till Lögren och Lögren skjuter och på. Ja. Bollen tar via tyska händer. Och scenerna på den tyska bänken är underbara. De här killarna är ju inte lika vana att vinna finaler som svenskarna är. Men varför tar och de känner att de är nära nu, tyskarna. Ja, men Jobomir Vranjes är ju igenom. Han spelar bakåt när han är igenom. Självförtroende. Alibispel. Man låter andra spelare ta avsluten och göra eventuella misstag. Man vill bara vara med. Frändesjö, Lövgren, han är lagkapten. Han måste skjuta. Staffan kan inte göra allting själv. Ja, i VM-finalen så tog ju Lövgren ansvar. Vi ska se om han får komma till här mot Petersen. Ja, han skjuter nu. En målvakten räddar. En bra räddning av Fritz. Vid ställningen 25 lika och Tyskland har bollen. Serbe. Frändesjö stör Serbe. Tyskarna över då på offensiv planhalva. Det är Daniel Stefan. Det är Serbe där ute på höger nio. Och den tyske försvarsspelaren Klaus-Dieter Petersen sträcker händerna i luften mot den tyska målvakten. Viktig räddning. Ja, det var det. Tog avslutet. Tyskland har bollen. Det är 2 minuter kvar. 25 lika. Nästa målvaktsräddning kan bli helt avgörande för var guldet hamnar. Ut på kanten till Kehrmann. Och det är Gensel. Och det är mål. Han når inte bollen. Florian Kehrmann gör mål. Och Tyskland leder. Har vänt 22-25 till ledning 26-25. Och en halv minut kvar. Ja, det är beundran. De klarar det här. Och Dragunska har ju skapat sådana problem. Här får Kehrmann chansen att få ett läge som är för bra från kanten. Ska det vara så omöjligt att vinna ett mästerskap på hemmaplan? Har inte hänt sen 54. Ja, där åker han ut Petersen. Han lyfter. Nej, det gör han inte. Han lyfter bort Magnus Wislander. Klockan stannas. 1 minut 15 sekunder kvar. Om Sverige inte gör mål på den här attacken, på det här anfallet, är det kört då? Ja, men det är lite bryggare måste jag säga. Men gör man inte mål så måste man pressa för att få läget, alltså få tag i bollen. Antingen släpper man en spelare eller så försöker man jobba man-man. Vi får se. Jag tror faktiskt att Sverige kan göra mål i det här läget. Henning Fritz, målvakten, har jobbat upp på centern. Den kommer Vranjes över. Oh! Till Johan Pettersson! Bollen är utanför och det är målvaktens boll. Det kan vara helt avgörande. Det passet som Lubomir Vranjes slår. Pettersson har inte en chans. Varför slår han den passen? En minut kvar. Då är det chans fortfarande. Varför? Johan Pettersson såg ut som ett frågetecken. Det var ingen bra avslut. Eller blev inte ens något avslut, men det var i alla fall ingen bra passning. Här är Vranjes i närbild. Vad funderar han på? Bollen var alltså ute och Tyskland är i anfall med 45 sekunder kvar. Går Tyskland mål här så är det godnatt. Då är det tyskt EM-guld. Ja, jag tycker de ska spela in till Dragunski. Om de ska vinna den här matchen. Jag tycker de ska kasta ut bollen. Ja, nu får de ett offensivt. Ja, en styrmefoul! Tyskarna gör en offensiv foul med 30 sekunder kvar. Ta det lugnt nu, sätt upp en kombination. Ja, här vill man ha genombrott så man får en straff om man missar. Han vill inte ha skott. Och var det stegfel på Vranjes? Ja, det var stegfel. Här kommer Staffan Olsson. Knuffas ner. Han åker ut Dragunski 6-5. Nej, man åker inte ut. Det är faktiskt bra gjort av domaren. 17 sekunder kvar. Jag tar läget genombrott. Inte skott om det inte är så att det är helt öppet. För att får man genombrottsläget då får man en chans till. Då kan man alltså få straffkast. Bara inte Staffan går upp och skjuter bort den här matchen nu när han har varit så bra i övrigt. Nej, så negativt kan vi inte tänka. Det är time-out av Bengt Johansson. Det är så bra man kan ta en time-out tycker jag. Vill vi ha kantavslut? Ja, jag vill ha Johan Pettersson, det kan jag säga direkt. Ja. Eller så vill jag faktiskt ha Stefan Löfgren på genombrott. Diagonalpass till Johan och Johan tillbaka luft. Vad ska vi spela? Ska vi stå falsk check? Jag tycker vi ska köra, vad ska ni köra? Nej, vad säger du, vad ni vill göra? Alltså så Löfven kommer på en tillbaka luft. Ja, och så kör vi falsk check rörelse. Eller? Vad vill du? Vi måste bestämma oss. Ja, då kör vi då. Vilket? Vi kör färdigt. Falsk check, tar ut målvakten. Ja, släder du in Sivertsson. Sivertsson tar på den tröjan snabbt. Sivertsson. Vem har check, Staffan? Startar jag. Du startar. Kom igen gud, vad är det? Kontakt, kom igen. Hej. Tysk timeout, vad sa oss? Det
pratar om att det är viktigt att de försöker få tag i bollen men utan att dra på sig några straffkast. Tack. Sätter Sverige in en sjunde spelare, man tar ut Gensel, sätter in Sivertsson. Och nu vill man otroligt gärna få det här läget att man kan sparra i sidan med hjälp av Sivertsson. Så man får lite yta för att kunna göra ett genombrott. Jag tror man gör en gurkburk i det här läget. Det är genombrott man siktar på alltså. Ja, det tror jag. Sivertsson in med en väst om magen. Han är vår målvakt just nu. Ja, ja, han måste ställa sig här alltså om man inte hinner byta med Gensel. Peter Gensel sitter på bänken. Sverige har några sekunder på sig. Lövgren tappar bollen och bollen går tillbaka. Vad ja. Händer nu då? Han åker ut, han knuffar och nu är det 6 eller 7-5. Oj, och det är faktiskt ja, ja. Helt korrekt. Men jag tycker ändå att Pettersson i det här läget gör det rätta för sitt lag. Han måste försöka få stopp så att de inte får det flytet. Passet från Staffan är katastrofalt. Det är lågt, det är svårt. Lövgren har inte lätt att spela in där som han försöker. Klaus-Dieter Petersen, 29 och 49 står klockan på. Gott om tid. Utnyttja nu läget för att spela in, inte för att ta skott. Inte kantavslut. Ja, det går ju bra, men inte skott. Jag vill inte ha skott. Nu åker en till ut, eller vad håller han på med? Nej. Det är 11 sekunder kvar. Har inte för bråttom nu. Här kommer Staffan Olsson. Så kommer skjuter Staffan i mål! Ja, det är otroligt bra. Gå inte på en kontring nu. Stoppa bollen, stoppa bollen, stoppa bollen! Och Tyskland gör mål! Ja, det är korrekt. Jag tror att det är korrekt. Jag tror målet är godkänt. Tyskland gör mål. Vad händer nu? Ja, vi måste titta. Det är inget mål, säger domaren. Den är blåst. Nasewski säger att jag har blåst. Jag har inte blåst igång spelet. Jag måste blåsa igång spelet även om det är så. Så är regeln. Regeln är solklar. Blås igång spelet från mitten. Du kan inte göra det förrän jag har gjort det. Alltså är det inget mål. Men Johan Pettersson åker ut därför att han hindrar det. Ja. Mycket, mycket bra gjort av Johan Pettersson som räddar Sverige i det här läget. För att det hade blivit den andra snöpliga finalförlusten i rad. Vi gjorde ju ett sent mål mot Frankrike. Ja, men... Minns du? Ja, och då var vi arga för att svenskarna inte hade gått in och låst. Nu gjorde Johan det. Han ja, det tog 2 minuter. Honom. Det är bara att tacka honom. Annars hade Tyskland gjort mål. Tyskland hade gjort mål i öppen bur. Ja, Sivertsson hade ju inte chansen att ställa sig mål. Så det var inget. Det var väldigt vakert utav det tyska laget. Vad händer nu då? Tar Tyskland timeout? Ja, jag vet inte om de kan göra det. För det är ju slut. Ja, det blir förlängning. 2x5 minuter. De får inget frikast från mittlinjen, va? Nej. Oj, Robert. Det kommer att bli förlängning 2x5 minuter. Ja, Patrik får ju vara med där nere och lyssna vad som sägs i sekretariatet. Det här var oerhört dramatiskt. Jag är nästan rörd till tårar över att sluta ögonen se Staffan Olsson med det här långa håret fladdrande, hoppa högt, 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 ruskigt högt och stänka in en kvittering som räddar Sverige som Claes av var nere i brygga. Det här är en av de mest dramatiska idrottsupplevelser jag varit med om. Ja, det är det. Det är bara att gratulera den svenska taktiken att man lyckas sätta in en extra spelare, få en utvisad och lyckas komma till avslut. Att Staffan får sätta den, det som en saga. Ja, och vilken underhållning. Stanna kvar. Nu blir det strax studio. Ja, det blir studio nu på en gång och det är inte bara underhållande, det är smärtsamt att titta på handboll. Ja, det är otroligt dramatiskt det här och som Claes sa, det är inte ofta man får se att man lyckas med att ta ut målvakten och sätta in en extra utespelare och sen få ett mål i handboll. Och samtidigt är det ju en väldig risk med de här snabba avkasten också. Här har vi sista målet igen. Staffan Olsson tar det avslutet där. Ja, väldigt starkt av Staffan. Han hade ju missat några skott här tidigare. Men återigen så lägger vi ett väldigt, väldigt stort ansvar på Staffan. Jag tycker inte vi har riktigt flyt i anfallsspelet. Det känns som att han vill ta det avslutet också. Ja, eller det ansvaret menar jag. Ja, Staffan vill ta det här ansvaret. Han vill vinna den här matchen och det är väldigt viktigt. Men samtidigt så har vi en tendens att köra fast i den här stora, tunga tyska försvarsmuren. Jag tycker att som vi hörde i en av de svenska timeouterna, vi måste ta lite mer distans till försvarsspelarna. Låta bollen gå och få lite svaj på det där försvaret och sedan komma till skott. Jag måste ändå komma tillbaka till Staffan Olsson för att vi har sett under hela turneringen från gruppspelsmatchen mot Tjeckien, Ukraina och Polen. Han har varit den spelare som varit mest tänd hela tiden. Ja, Staffan är ju otroligt sugen och han känner ju att vi kanske kunde ha vunnit VM förra året om han hade varit på plats i laget då. Nu är han här och nu vill han föra Sverige till seger. Dragunski, det låter lika otäckt som det är. Ja, Dragunski, 2,14 lång, tung, väldigt svår att hålla. Och här är det väldigt viktigt att man som försvarare hamnar bakom honom och försöker trycka honom utåt. Och det är förstås lättare sagt än gjort. Ja, när det gäller Kretschmar och hans kantspel så har det inte varit så farligt, men han är giftig.
Ja, Kretschmann, man får inte ge honom